Att plocka dun från levande fåglar är förbjudet inom EU. Men Kalla fakta avslöjar nu hur producenter i Ungern hanterar fåglarna. Och vi vill varna för obehagliga bilder i det här inslaget. Kalla faktas reportageteam åkte till Ungern för att med egna ögon se hur gåsdun plockas. Utrustade med dold kamera utgav sig teamet för att vara potentiella uppköpare. På en av farmarna tar en kvinna som kallar sig Anna emot och visar upp det som pågått i en betongbyggnad sedan 3-tiden på morgonen. És megmutatjuk, hogy hogy kell a szárnyát összeakasztani, hogy ne szaladjon el a liba. Fölveszi a libát, beköti a lábát, hogy ne karmolja meg, meg ne rugdalózzon. Tehát a szárny össze van akasztva, lába is be van kötve. Arbetslaget består av ett 20-tal plockare som får betalt per plockad fågel. En duktig arbetare plockar upp till 300 fåglar per dag. Lába is be van kötve, és akkor elkezdi a libát kötni. És akkor megvan a, ennek a menete is, hogy először az oldaltól látszik, hogy a nyakától halad lefele. Utána kész a hasa oldala combja, szedi a nyakát, és amikor kész a libának a nyaka, akkor majd mindjárt szétveszi a szárnyát, és akkor le tudja szedni a hátát is. Vi accepterar inte något sånt här. Alltså det är tortyr det handlar om. Det är kvalificerad tortyr. Man hör hur fåglarna skriker här. Det är också ett nödrop. De skriker på hjälp. Och någon hjälp finns inte att få, tvärtom. Dunmarknaden innehåller mängder av mellanhänder. Danska Dykon är en av dessa. Man handlar av leverantörer som säljer levande plockat dun. Och bland Dykons egna kunder finns Åhléns, Jysk, Sova och Sängjätten. Efter att ha konfronterats med Kalla faktas kartläggning medger Dykons vd att han inte vet om dunet han köper kommer från levande djur. I mean that with this control mechanism when people are cheating in the back door, you don't know what they're filling in the sack when we receive it. That's an issue. Yeah. Om vi inte kan få garantier att dunet kommer ifrån slaktade fåglar, då kommer vi att avbryta vårt samarbete. Jag måste försöka nu att ta upp frågan i EU så att vi får ett klart och uttryckligt förbud i alla delar av EU. Djur får inte behandlas på det här sättet. Behandlingen måste ske på annat sätt och dunet måste tas tillvara när djuren är avlivade. Är det något som du konkret planerar att ta upp snart? Ja, vi har ju dels rådsmöten ganska ofta och då kan jag ju ta upp det och prata med kommissionen om att förstärka den lagstiftning som vi har, om det nu är det som behövs. Alternativt att man lever efter de överenskommelser som finns. Och det andra är ju att vi har vårt svenska ordförandeskap under hösten och en av mina prioriteringar det är ju att lyfta djurskyddsfrågorna.